banho. Montagem. So, my wife doesn't like it, so I did it anyways, just to mock her. So, I'm like a child. Telling my wife, I can do whatever I want. Let's see. Oh, love. Now, ska vi se. Nora Lindesberg. Ja, fett skönt. Jag håller på med närken nu, så börja med dem. Det står här. Yes. Come hang with me. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3. Jag ska in här. Tycker du inte att Lindesberg passar här eller? Vi får se. Jag måste kolla på Lindesberg först. Hur ser det ut? Ja, för det så pass är det ju bara till. Så du inte har det ute. Det är lugnt. Thank you.
räkna. Det var också lite typ. Ja, står överallt. Jag har en plan. Men den gula, den kommer vi bakom där. Den kommer jag ställa längst bak, ja. Ja, längst bak. Ja. Så vi har ett band. Ja, jag tror det blir ett band längst bak också. Ja, men det. Två eller? Ja, jag tror vi kör på två faktiskt. Det är så bra här, du vet, vi kan vända på. Eller bara att säga, om det går bra så här, ska vi göra så här. Ja. Ställ upp dem där också. Det är därför jag har på mig kameran. Kan briljera sen när jag kommer hem och visar frugan. Kolla vad duktig jag är. Tänk, drar du ner ett utav banden så kan jag lägga den här på ett band bara. Ta ner det högra där, ja. Men du, vad vill du ha här sen? Blir det Sala här eller blir det Enköping? Du vill ha Enköping efter Lindesberg, va? Ja, det är ju vilket som passar bäst för dig. För det där, som du ser ut som det är Sala, så har det ingen betydelse för mig att ställa. Nej, men vi kan ta Sala på släpet. Mm, då gör vi det. Ja. Ja, jag tänkte slänga upp den här bara. Så jävla skitigt. Två pallar bredvid varandra. Så den där går i. För du har gaffeln mitt i pallen. Hänger du med? Ja. Och vi skulle ha två pallar där och två pallar där. Nu ska vi se. Ja.
när det står skänk i system så brukar det bara vara någonting som går på styckebilen. Så det är bara koll. Jag tror det står där innanför. Jag tror det är 209 som står utanför. Jag tror det i alla fall. Verkligen. Dirty. Så ingen köper. Ja, och sen är det en till sån där skiva. Thank you.
Du kan dra ett band. Och så kör du kantskydd på den där vita bara. Kantskydd? Ja. Jag tycker du kämpar på, brother. Ska vi ta det eller? Ja, men det blir bra. Det blir bra. Jag slänger upp den där gröna, så springer in och tvätta av tassarna lite snabbt. Känner mig så jävla äcklig. Ja, men det är lugnt. Jag ska ju ändå öppna släpet och ja. Kasta bandet. Det här blir fint. Absolut. Ja, jag kommer om 3 minuter. Be right back. Need to wash my hands.
wash my hands. Ja, precis. Ja. Eller går du lägga någonting på den? Jag ska kolla. Det är möjligt att det går. Va? Det är möjligt att det går. Är det du som lossar allting eller? Va? Är det du som lossar allt eller? Ja. Ja, jag lossar den på vägen hem. Ja. Ja, jag tror det. Men jag tror att det blir ganska bra ändå. Eller? Ja. Oro. Ja. Jag ska visa er något här. Jag ska visa något här. Då gör man så här. Ställer man den så nära som möjligt. Så. Ah, nästa. Du hade tänkt ställa ett sånt där lyft uppe på, eller? Ja, precis. Ja. Den här skyddar ju skivorna under också, så att... Ja. Mm. Ja, men jag kommer ihåg. Ja, det blir bra.
öar. Arbord. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mosa sig. Hallen är så ömtålig. Ja. Kommer du kunna spänna där tror? Va? Går det att spänna där? Jag hoppas det, annars kommer jag skita dig. Ja, men jag kan trycka lite annars. Har du gått med det? Ja.
en sån. Och Lindesberg var faktiskt. Jag slänger upp den vita också. Om du vill det så fixar jag det så. Va? Om det är så du vill ha det så fixar jag det så. Ja, men det kan bli bra. Ja. Det här blir så jävla bra. Men då sparar jag den här. Ja, det kan bli bra. Mm.
Men du korrigerade det ganska snabbt så. Va? Du såg ju lösningen i alla fall så. Ja. Det tycker jag också faktiskt. Bra teamwork. Va? Bra teamwork. Eller hur? Ja, verkligen. Har man tagit det lugnt? Ja. Det är så? Ja, det är fint. Ja, verkligen.
Du vill inte ha en lös då, bakom bara? Nej, den är Men hörru, du har ju en sån här stolpe där. Du kan ställa, du har en stolpe där va? Ja. Du kan ju ställa den här bakom. Det är inne mot väggen då. Ja. Kommer jag inte. Nej. Vi tror att det blir för den nu. Nej, vi får ryskott. Du köper detta om där. Jag håller på med det här i 47 år. Är det så? Ja, vi har en kille på Sandals. Ja. Han kör nog sista månaden nu. Han har hållit på. Han är 80 bast eller vad det var. Fy fan. Ja, då kanske det där. Han är uppe och hoppar, vet du, och klättrar och ja, har sig. Det är enda sättet att hålla igång. Det är det som är så farligt med att lägga av. Ja. Du vet att det finns ju sådana som har lagt av för tidigt. Ja. Och då har de klivit av pinnen också. Det är så. Ja, för fan. Det är inte nyttigt. Nej. Jajamän. Ja.